Bra mina vänner, välkommen till den kåta träfförmedlingen och kärleksdag 2. Välkommen. Jag ska skicka 2 hälsningar. Det var 2 tjejer som skrev alla hjärtans kort och som ville att jag skulle lägga upp en docka, och då kommer de bli nu. Här kommer hon. Här kommer hon. Det är min kära docka som fru. Detta är min kära docka som fru. Hon kommer här lite närmare, så säger ni. Hon är vacker, attraktiv och snygg. Ja. Hon tog om att dansa, ja. Hon gillar att dansa, ja. Dockan. Detta är speciellt för min ängel, mina änglar som har skickat det här alla hjärtans kort. Jag har tackat er och ni är vackrast i världen och jag älskar er, kåta tjejer. Ni som är änglar, ja, är detta en speciell hälsning till er. I love you, I love you. Ja, det är det. Och la, den fina dagen är ju här och det är för er och änglar. Ni är vackra och ni är snygga och ni är sexiga och kåta som jag. Jag hoppas att ni är glada, ni änglar och jag och mina flickor. Hoppas ni är glada och ja. Puss till er. Och nu ska vi gå in på den vanliga klubben. Och då ska vi sätta madame här. Ja, vi ska gå in på den vanliga klubben som sagt. Klubben har nu officiellt öppnat. Och klubben har öppnat från och med fredag nu denna veckan, så har klubben öppnat. Och då har vi öppet klockan 16.50 till klockan till 22.00. Och det är från lördag, söndag, måndag och torsdag. Och det är tjejer som vill kanske sova över och så vidare. Vi behöver då en bokning då. Och då får ni göra det mellan tisdag och onsdag. Mellan tisdag och onsdag får ni föra fram en bokning om ni vill sova över hos mig och så vidare. Men sen har vi det också en annan information. Att Sockervägen 2B i Trelleborg finns vi. Och vi önskar att tjejer skulle skriva sexiga brev och berätta lite om sig själva och så vidare. Så är det, mina kära vänner. Och vi sänder den 21 februari igen. Och då kommer vi berätta lite mer om klubben. Lite mera inredning och allt det här. Och då berättar kärleksdagen lite mera om de andra bitarna. Men idag är det lite mera dans och sånt. Här är det för er. Era änglar och jag. Mina söta och änglar. Detta är dansen för er. Som jag älskar överallt. Och ni är snyggast i världen. Jag älskar och er. Ja, jag är tacksam för att jag träffar er som är änglar. Och att ni skrev via den vanliga posten. Och det är jag väldigt glad för. Och jag hoppas fler tjejer skulle vilja skriva via den vanliga posten. Ni som är intresserade av mig, hör av er. Ja, och det är så. Vår klubb har också en policy att de som skriver till oss, inga svärdomar via mail eller på mina videos där ni kommenterar mig. Inga svärdomar, därför det accepterar jag inte. Jag tycker det finns tillräckligt med svärdomar i samhället. Och jag tycker det finns tillräckligt med svärdomar på tv. Och det är delvis därför jag inte tittar på tv. I och med att det finns så mycket svärdomar. Jag tycker att människor kan använda vårat språk. Oavsett om det är en sexklubb. Oavsett om det är ett vanligt samhälle. Eller om det finns tjejer utanför samhället. Så tycker jag att alla ska använda ett vårat språk. Och vara snälla mot varandra. Ta hand om varandra. Och ge sex och kärlek. Jag älskar sex. Och det gör ni tjejer också. Det vet jag. Och jag hoppas att ni tjejer som behöver verkligen hjälp. Och ni som finns i det dolda. Och som inte har vågat träda fram än. För jag hoppas ni bara träda fram. Att ni skriver både vanliga brev
och via mail och även skriver på YouTube några kommentarer och så vidare. Jag önskar att tjejer skulle vilja knulla med mig, ha sex med mig och så vidare. Jag önskar att tjejer, och som ni vet så har vi helt gratis sex och vi har ingenting med sexklubbar att göra eller sexlagen att göra som vi pratar om. Sexlagen har vi ingenting med att göra. Vi köper inte sex, vi säljer inte sex. Allting är gratis hos oss och vi vill ändra på sexlagen som finns idag. Vi menar på den lag som finns idag utomlands och i Sverige. Den måste bli förändrad för att vanligt folk ska kunna våga gå till sexklubbar och för att vanliga tjejer skulle våga gå på sexklubbar och så vidare. Och inte att samhället har den här konstiga attityden till tjejer som är utanför samhället. Ja, det var den information jag kommer att lämna. Men den 21 så kommer vi ha mera information, mera om sex, mera om kärleksdagen och mera om min klubb. Detta var bara en information för min docka, så hur vacker hon är och hur sexig hon är. Hon är väldigt sexig och attraktiv och vacker. Jag kan visa henne igen om ni vill det. Hon kommer här. Som på beställning på en posten. Här kommer min docka, här kommer min docka. Hon är mycket vacker, hon är mycket vacker. Hon är mycket vacker, hon är mycket vacker, hon, ja. Ja. Och varför jag inte har lagt upp dockan tidigare? Det finns en anledning varför jag inte har lagt upp dockan överhuvudtaget i mina klubbar, i sexskolan, i sexklubb Kärleks-TV och i Kåta träfförmedlingen och för råd och stöd för kåta tjejer. Det finns en anledning varför jag inte har lagt upp dockan. Det är det att jag har blivit hotad innan när jag har lagt upp dockan och så vidare. Och därför har jag inte lagt upp dockan. Men nu lägger jag upp dockan och nu hoppas jag att jag slipper hot och sådana saker. Jag hoppas människor är lite snällare mot varandra. Vi har bara en värld att leva i och jag hoppas att alla människor kan respektera varandra. Oavsett om man är från en sexklubb eller oavsett om man är utanför samhället eller oavsett om man är innanför samhället, så tycker jag att alla människor ska respektera varandra. Oavsett vilket yrke man har och oavsett vilken läggning man har, så ska man acceptera det. Det tycker jag. Men vår klubb är endast för tjejer. Vår klubb är endast för tjejer, så ni vet om det. Men vi säger så, jag dansar lite till. För mina vackra änglar. Mina änglar tycker ni om detta? Så, mina änglar. Hoppas ni är glada, mina änglar. Puss puss, jag älskar er. Det vet ni nog redan. Men vi sa så, sen har vi väl lite information att här är en blomma. Här är en blomma för mina änglar. Här är en blomma för mina änglar. Oj, här. Så. Hon håller på att trilla ihop. Det är inte kanske så bra. Det är tur att riktiga tjejer inte faller ihop som dockan kanske gör ibland. Så, det är till er änglar och alla andra kåta tjejer. Och sen skulle jag lämna en information att alla kåta tjejer är välkomna att skriva på mail och på ett vanligt brev. Och även sexiga tjejer är välkomna att skriva på ett vanligt brev och på mail. Jag önskar att ni kommenterar detta och önskar att ni skriver snälla brev och snälla mail. Och skriver att ni vill träffa mig eller hur det nu blir. Och jag önskar att alla tjejer hör av sig så snabbt som möjligt. Därför jag önskar att några tjejer skulle vilja komma och träffa mig för sex. Och även för att dricka kaffe och dricka en lättöl och kanske få en liten smörgås. Och detta är helt gratis med kaffe och det är där som jag berättar nu. Ja, men vi säger så, mina vänner. Vi hörs den 21 igen. Och ha det så bra och sköt om er tjejer och var sexiga. Var vackra och så vidare. Ja, vi hörs den 21 alltså. Och hoppas ni är väldigt kåta i mig. Och hoppas ni är väldigt sexigt klädda. Därför jag tycker om att vara sexigt klädd. Jag tycker om att ha kjol. Och jag tycker om att ha strumpbyxor.
Jag hatar ha något under strumpbyxorna. Så jag har aldrig något under dem. Så ni vet om det. Mina kåta tjejer. Men vi säger så. Ha en bra dag. Och hälsa er vackra fitta. Hälsa er vackra fitta alla tjejer. Puss puss. Ha en bra dag. Jag älskar alla kåta tjejer. Älskar jag. Och alla sexiga tjejer givetvis. Vi säger så. Puss puss. Ha en bra dag. Och puss puss.